Skräckveckan är här. Nej, skräckdagen är här. Skräckdagen är här. Är det Halloween? Nej, det är skräck. Vi har släppt en podcast. Jajamän, det stämmer. Podden heter Vad hade du gjort? Och i den så frågar vi varandra vad vi hade gjort i olika svåra situationer. Vi skulle bli jätteglada om ni skulle vilja gå in och lyssna på den. Det finns en länk i beskrivningen. Men ni kan också söka på vilken podcast-app som helst. Vad hade du gjort? Så borde den komma upp. Nya avsnitt kommer släppas varje tisdag. Men idag ska vi inte prata podcast. Vi ska spela skräckspel. Vi 20 här. Skräckdagen 2020 har kommit och vi ska bli så rädda att vi skiter ner oss. Om inte jag skiter ner mig idag, då har det varit en misslyckad dag. Och det vi ska spela är ju det läskigaste spelet som finns i världen. Men vad baserar det på? Nej, men baserat på det ni har sagt till mig. Idag ska vi spela Infliction. Det är ett skräckspel. Jag har aldrig spelat skräckspel förut. Jag vet inte vad jag ger mig in på. Hörni. Det är basljud kallas det där. Alltså det är lite högt. Nej men vad fan! Det måste vara högt ljud eller? New game. Hur långt är det här spelet? Ja, det är väl 6-7 timmar. Okej, vi kör alltså allt. Nej, vi kör väl bara lite grann. Alltså, så kanske det blir part 2 ifall vi Infliction. Får Infliction. Ifall vi får mer ämneomvisningar så kör vi part 2. This is the place between places. Here there can only be only sadness and resolution. This is where the lost are found and vengeance rears its ugly head. Vengeful souls are born. Hi baby, I'm stuck at the gate and they won't let me through. When you get back home, can you look for my ticket? I must have left behind. Have a good look around and let me know. Love you, see you soon. Okej, man ska leta efter en ticket. To delete this message. Man har en flickvän och man har en ticket. Det har hänt någonting, Emil, det har hänt någonting. Det har hänt någonting, det är någon som har krockat, Emil. Jag var inte rädd för det. Emil! Jag är inte rädd. Åh, Emil, står du månen? Emil! Måne? Okej. Okay. Varför är den där grejen där? Jag vet varför. Emil! Jag vet varför den är där, Johan. Varför? Det är för att man ska lära sig att croucha i det här spelet. Så att man måste ha någonting att gå under. Emil, för okay. Steppet, ta ficklampan. Nej. Nej, men Emil! Emil, på riktigt! Oh, det är dark mode. Alldeles. Jag kör dark mode. Åh, oh, fan kung. Det är alldeles för mörkt. Ta ficklampan. Det som skrämmer mig mest just nu är att Emil kan se in i framtiden. Ta upp sleeping bagen. Men vet du är det? Hörni, vi är i det mest läskigaste stället som finns. Jag kan inte. Ta upp den. Jag kan inte. Oh my god. Ett förortshem. Ett förortshem. Det här är ju till LA Noir. Kan man tvätta bilen? Här finns ju lite saker. Jag vill... Nej, händ någonting då. Ja, men det här är skittråkigt. Det här är astråkigt. Jag vill göra bilen ren. Nej, men Emil. Jag vill lära mig kraften. Spring in i huset och börja brottas med spöken nu. Ja. Nice. Varför låter man måste låsa alla dörrar? Så. Det är viktigt att stänga dörren efter sig. Men just nu, är han i sitt eget hus? Jag tror att han är i sin flickväns hus och han ska hämta hennes ticket. Eller så är han i sitt eget hus. Se på TV:n. Okay. Dra ut sladden en gång. Inte jätteläskigt. Det är någon som har sovit this här inne. This is where the magic happens. Am I right? Och här är någonting som, den blänker. Varför gör den det? Man kan ta den. I got you a present. Behind the black veil 7. Just don't expect me to watch it with you. Så där pratar man inte. Ghost. A welcome back to cooking with Massimo. Oh, jävlar. Have you ever come home from work and found yourself stuck to what to have for dinner? Today, I've been asked to cook with ingredients you found around the house. No pancetta, okay? Vi har oss precis uppätat kimel, bara så ni vet. Det är ju någon hemma med tanke på att elden... Någonting där. Det är någonting där bakom. Do you, Sarah Angela Adage, take Gary Ryan Powell to be your lawfully wedded husband? To have and to hold from this day forward, for better, for worse. Det är också prästen är så här. Han har rökt på. Så här var en jävligt obehaglig präst. Ja. Kasta den märken. In loving memory of Rose and Edden. Har de massa unor hemma? Det känns inte äckligt att ha så aska. Vad står det här, ja, det här? Den här personen fick inte ens någon namn. Nej. Vad är det här liksom? Ja. Hon säger att hon inte gillar skräck men ändå har en massa läskiga saker. Det var ju bara skräcktema i hela sitt hem. Ja, bra tända. Händlampan. Alltså, kommer det hända något snart, eller liksom... Now, let's see. Ja, det där är tvn. While it's dinner, we gotta prepare our bread. What do we want? Men vad har de tvn på här inne också?
Jag tror att den bara låter, för den är ju precis under oss. Ja, de har ett barn. And now we put the meat inside. Matuarda, I forgot the garlic. Oh well, you get the idea. Okay, let's assemble this masterpiece of culinary delight. Vad fan är den här jävla biljetten? Vem var det som rekommenderade det här spelet? Åh, vänta, nu hörde jag något. Vänta, Magus Room, det finns flera bara. Vänta, nu kommer det någon, nu kommer det någon. Let me in. Det är en riktig film. Vampire High. Ja, men det är ju något. Twilight. Twilight. Jag tycker att jag hör någonting. Sätt på lampan. A packet of pre-made pasta. Som du har tänkt. Well, that's exciting. Alltså den här jävla tvn, alltså. Oh, fan, ska jag stänga av den? Ja. Ska jag springa ner och stänga av den? Där är tv-rum. Så, nu är det tyst. Nu får du ta de här sista dörrarna så får det fan hända något. Jag tyckte det såg ut som att det fanns en... 1, 2, 3, 4. Finns en till dörr här borta också? Ja, lite typ hemlig dörr ser ut som. Ja, nu får det fan hända något, faktiskt. Nej, men nu bestämmer jag det. Ah, nu kommer vi vidare i spelet. Lägg dig i sängen. Och så sova ute på det här. Där är det, jag ser det! Där är ticketen! Security doors, det är korrekt. Vad är det för lösenord? Där, 0516. Och kommer ihåg det? 167. Jag kommer ihåg 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 39. Okej, 05. 0516. 0516. Så. Jag blir så duktig på... Varför är det här rummet låst? Är det här hans kontor? Nu är han till på porr här. Det här... Varför har han... Okej. Mm. Där. Där är den! Ticket! Ja, ni at the gate! Jag fattar, jag trodde det var gaten in till deras gated neighborhood. Jag bara, jaha, nej, hon ska ju ut och flyga. Det är därför jag tyckte det var konstigt att hon lämnat mat fram. Hon ska ju åka iväg. Ja. Till Sydney. Men nu är det bara att dra till flygplatsen då. Okej, men då går jag bara härifrån då. Ja. Åh! Kolla i rummet, Emil! Oj! Åh! What's with the mask? Satan! Nej! Det blod överallt! Åh nej! Jag vill inte ens... Kan jag stänga av fyrklappan? Jag vet inte. Nej, gör inte det. Då ser vi ju ingenting. Så ja. Det var skitbra animerat där. Ja, fantastiskt. Det är så här. Oh, jävlar. Emil, om vi dör nu. Oj. Men det är bra. Gå ut till bilen. Nej. Var det ett litet kodlås där? Det är låst överallt. Det är kodlås. 05, vad har du? 0516. Du ska ju till bilen. Nu så. Ja, bra, oh my god. Klarar du det lite? Ja. Klarar ut det. Varför är det så fattigt? Åh herregud. Nej, va? Det är du som är mördaren. Nej. Bilen. Det var han som. Det kunde vara. See you soon. Hörrni, det här är seriöst. Okej, ingen skämt. Ingen skämt. Det var det sista skämtet. Är sådana ni blickar så?
Du är tillbaka. Du gjorde fel. Jag klarade det för... Find a way to vanquish the spirit. Vanquish nu the spirit. Nu har jag tagit bort alla fischer. Ja, Vampire High! Förutom, the stage is my home. The fans my drug. Vampire High. Och lätt mig in i kvar. Inte barnet. Baby. Bra att du såg baby. Tidigt. Nej! Oh my god, du skulle tagit bebisen, Emil. Aj! Den gillade ju korv. Du kanske ska kasta korv ja, på den. Ja, eller hur? Listen up. We've got some news. Tragedy has struck Pleasant Falls. A woman was found murdered in her home. She was brutally stabbed over 10 times. The victim's name was Sarah Powell. Sarah managed to make a call to 911 before she succumbed to her injuries. The primary suspect of this brutal murder is believed to be her husband, Gary Pout. He was found deceased only mere blocks away, slumped over the steering wheel of his car after a fatal collision with a tree. The murder weapon was found in the car with him, leading investigators to speculate that he crashed his car while fleeing the scene of the crime. The couple had a daughter believed to be 19 years of age, but police have been unsuccessful in tracking her down. If anyone knows the location, please contact Pleasant Falls PD. Gå tillbaka, Emil. Älskar det där. Det där är sånt där foto jag skulle vilja ha hemma på mig själv. If you're stuck, Sarah's journal can help sometime. Vad fan är den då? Sarah's journal, det borde ju vara i hennes sovrum. Såg ut nästan som det stod någon där ute. Här kanske. June 6, 1999. My hands are shaking as I write this. Maggie's gone. Michael's gone. Gary's gone too. At least the man I love is. It's just me and the monster living inside Gary. Become one with the reflection. Uh-oh! Emil, nej. Nu måste du kuta. Men jag kan inte öppna... Det är någon som försöker ta sig in! Stopp! Emil, gå ner i källaren! Men jag vill veta då! Kolla på dörren nu. Jag vill inte. Nej! Ficklampa dig, Emil! Det är någon i rummet! Emil! Nej! Bakom dig! För helvete, Emil, gör något! Jag vet inte! Vi går ut, öppna nu! Tänd lampan! Oh my fucking god, Emil, gör något! Jag vill kört! Nu. Okej. Backa! Power of Christ, knappen, Emil! Power of Christ! Emil, spring ner i källaren nu! Jag kom pällaren. Men vart är källaren då? Ja, men jag vet inte fan! Så, du klarar det. Bra gjort. The power of Christ compelled. Det lär komma en jumpscare när som fucking helst, alltså. Där står det där. Det står något på väggen. Look in the mirror, I see only a husk. Okej, men du kan gå in i toaletten. De knackar ju. De ringer också, det är mycket nu. Bilen är borta. Vänta, det här måste vara källaren. Kolla, look in the mirror. Dra bort den där. Det är ju klart, det är husk. Det där är husk. Men klicka! Dörren är öppen. Nu kan du gå ner i källaren. Nu är du i mirrorvärlden. Men ta ett vapen, Emil. Ta ett vapen. Jag kan inte ha mer. Snälla, kan jag få ha mer vapen? Vad står på väggen? Det står, titta i spegeln. Ifall det går. Okay, det är omöjligt att läsa. Insanity lies beyond the law. You'll lose your soul. Okay. Kan jag få ta med mig någonting? Emil, du har oss. Vänskapen är alltid med dig. Kärlek, Emil. Nu kör vi, Emil. Kärlek. Vi gör det här. Vi gör det bara. Men jag är rädd. Gå ner i källaren. Men jag är rädd. Jag har väntat på det här. Men vill ut igen. Keep out, står till det. Men jag går tillbaka. Jag går tillbaka. Det gör dricka. Men jag är rädd. Är det corona? Jaha. Ta av det. Där ja, kolla. Nu går vi vidare. Okej, här har vi något. Nu. Satan. Oh my god. Och där är masken. Jag hör något. Jag vet, gå fram till objektet där. Där är boken han läser.
Där är boken, Illuminati. The spells contained with this book are your pathway to power, but on your human ability to imagine. Nu vet vi hur vi gör. Bra, stäng igen boken. Du har klarat det. Leave basement. Okej, vi måste göra en ritual. Okej, leave. Oj, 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 oj. Nu ramlar det saker här. Ja, det är redan så stökigt. Oj, oj. Nej, ficklampan. Den ska kom igen. Alltid. Den ska alltid. Ah! Ah! Nej. Gå mot den. Nej, men jag vågar inte. Jo, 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 jo. Kom, Pelle. Gå rakt emot den. Nu facear vi din döde nu, Emil. Jag ser inget. Okej, så jag kom Pelle. Du kom Pelle där. Bra, Victor. Ah! Ah! Nej! Dog nu. Okej, jag skiter ner mig och vi kan inte fortsätta. Så ska jag bara... Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Hoppas ni tyckte den var bra. Gillar ni när vi spelar sådana här skräckspel så får ni gärna skriva en kommentar. Och glöm såklart inte att lyssna på vår podcast. 2 avsnitt finns ute nu. Det finns en länk i beskrivningen till podden. Men ni kan också bara söka på vad hade du gjort på till exempel Spotify. Hej hej!